Du ser han vill bli kickad, han är dum i huvudet. Det jag försöker säga, men det är ingen som lyssnar på mig. Nej, det är ingen kod. Nähä. Oj! Du har en kod. Oj! Han var min! Nej! Oj! Men vad, han fuskar. Nu fuskar han igen. Eller hur är det?